Då är vi igång med vår livesändning här från Kristdemokraterna i Uppsala, och vi ska ikväll ha det spännande temat om feminism på kristdemokratiska, har vi kallat det för. Och vi börjar som vanligt med att presentera våra gäster här ikväll. Vi kan börja med Charlotta, varsågod. Ja, jag heter Charlotta Levaj och jag är vice ordförande i idéinstitutet Civitas, som är ett idéinstitut för politisk filosofi med inriktning på personalism, kristdemokrati, naturrätt och liknande. Och till vardags så är jag lektor i företagsekonomi i Lund. Ja, och Sara? Ja, Sara Havnerås heter jag då och är ordförande för Kristdemokratiska kvinnoförbundet. Men jag sitter även i kommunfullmäktige här i Uppsala och KF-gruppen, helt enkelt. Ja, och Nima slutligen. Så jag heter Nima Sandaj och är vd för flera företag, bland annat tankesmedjan ICPR. Jag har skrivit ungefär 30 böcker, varav 3 handlar om kvinnors karriär och företagande. Och innan jag lämnade Sverige för att komma till Malta, jag tror jag snackade kanske ungefär 100 gånger om det här ämnet. Mm. Väldigt mycket från moderata föreningar, Centern, Liberalerna. Så det är nog det ämne jag talat flest gånger om, men det är nog första gången jag snackar om det här för KD. Ja. Vad jag minns. Ja, jättebra. Vi kan säga så här att jag heter då Jonas Segersam och är kommunalråd för Kristdemokraterna, och det här temat, precis som Sara var inne på, vi har ju under våren här olika teman, och vi har valt också att ha lite grann utgångspunkten i våra kommunfullmäktigeledamöter, så att Sara sitter ju med i Uppsalas jämställdhetsråd, gjorde redan innan hon blev ordförande i kvinnoförbundet, och därför så har hon fått välja temat lite för det här webbinariet. Så att det blir också en anknytning som vi har till vårt kommunfullmäktigearbete. Men jag tror att just det här med feminism och jämställdhet är väldigt aktuellt. Jag vet inte om ni som tittar på det här nu såg Ebba Buschs inlägg på Facebook igår, där hon var ett litet svar till Annika Strandhäll. Jag tyckte det var väldigt bra och slående. Hon pratade där om att, för att alludera lite på Annika Strandhäll, hela makten och hela tryggheten. Annika tyckte direkt med halva makten, men vi vill inte dela makten, varken kvinnor eller män, tror jag, med en socialdemokratisk regering, utan vi tycker att vi ska ge egen makt åt både kvinnor och män naturligtvis. Men de punkter hon tar upp där, det är bland annat pensionerna, forskning på kvinnosjukdomar, fri föräldraförsäkring, underlätta kvinnors ägande och företagande, ta bort delade turer inom äldreomsorgen, hårdare straff för sexualbrott, att man ska kunna döma utländska medborgare som begår sexualbrott och så vidare. Så att det här är en absolut aktuell fråga, och på fredag så kommer ju också våran partistyrelse för Kristdemokraterna att behandla den här rapporten som vi får, det utvecklingsprogram från arbetsgruppen där du, Sara, ingår tillsammans med Desiree Petrus Engström. Så att det kommer att vara väldigt aktuellt här under veckan. Men jag tänkte vi skulle börja lite med det här faktiskt kort innan vi släpper fram Nima som har mycket intressanta saker att beskriva. Frågan om feminism. Vi har ju en regering som kallar sig en feministisk regering, och jag tänkte höra lite mer hur ni ser på det här, vad egentligen feminism innebär och vad är feminism på kristdemokratiska? Nu får ni ta det kort, vi kan inte ta hela webbinariet på en gång, men vad säger du, Charlotta, som sitter i vårt idéinstitut Civitas? Ja, alltså jag tror att man får nog vara, en del skulle nog nästan tycka att det skulle vara en självmotsägelse att säga kristdemokratisk feminism, därför att det finns den här liksom stereotypen utav att kristdemokratin exempelvis i Europa
inte stått så mycket för jämställdhet. Men då tror jag inte man är särskilt uppdaterad. För det har hänt ganska mycket de senaste decennierna. Och precis som runt om i världen så har kvinnor i partierna verkat för konkreta frågor som gynnar dem. Och en liten tankeställare är ju att vi styrs ju i Europa just nu utav två starka tyska kvinnor. Ursula von der Leyen som är då EU-kommissionens ordförande och sen Angela Merkel som fortfarande håller i rodret i den viktiga landet Tyskland. Och de har ju verkligen varit med och format en politik som är konkret inriktad på att förstärka kvinnors möjligheter i samhället och att förena familj och arbete exempelvis. Mm. Vad säger du Nima? Nu är ju inte du kristdemokrat, men feminism, hur tänker du på begreppet feminism? Jag tycker att det är viktigt att man inte låter socialisterna kidnappa fler ord. Och jag är själv feminist. Jag växte upp i Iran. Min mamma var så här manager på förskolan där vi gick. Och vi hade flera vänner vars så här, familjen, många kvinnor som var entreprenörer, läkare och så. Det här var i Iran under 80-talet som var liksom... och det finns ju ändå en tradition historiskt av att man begränsade kvinnor att söka sig till olika yrken och i olika länder begränsade kvinnors ägande och så. Så det är jag tror en självklarhet att vara feminist. Det är också en självklarhet att inte associera feminism med en massa socialistiska idéer. Det där är en bara modern kidnappning av det här. Sara, vad säger du? Ja, jag har ju fått den här frågan många gånger och det har diskuterats hejvilt. Vem är feminist och vad är feminism idag? Och det har ju verkligen blivit ett tolkningsföreträde för i princip alla runt omkring. Och det är ju, grunden är väl lite om man, ja, hur man ser på staten. Ska det vara, vill man ha överförmynderi? Vill man ha kvotering för att uppnå en jämställdhet? Är det så man tror att, ja... man får en feministiskt samhälle. Men jag tror mer på friheten och människovärdet. Och för att få ett jämställt samhälle, vilket vi alla vill i slutändan. Nej, men då tror jag att vi måste se mannen som är jämlika. Och att man ser kvinnan som är jämlika. Att man har ett ömsesidigt respekt för varandra. Och har man den människosynen av att alla är lika mycket värda. Och man vill att alla ska ha samma möjligheter och förutsättningar. Ja. Då tror jag vi uppnår ett jämställdhet på riktigt. Så jag tror snarare på attitydförändring, värderingsarbete. Men också som vi kom in på senare, alltså sakpolitik. Hur får vi alltså orättvisor att upphöra? Så jag tror inte på den feminismen som tror att det är kvotering eller pappastaten som ska lösa ett matematiskt feministiskt samhälle där allt är 50-50. Det är ju inte det optimala, utan man ska ge förutsättningar för människor att utforma sina liv. Så det är feminism och jämställdhet för mig, och då får man kalla Kristdemokraterna feminister om man så vill, för det är ju människovärdet vi har främst. Men nej, vi tror inte på överförmynderi, så då får väl folk sätta oss i annat fack också, så det är ju verkligen en ideologisk diskussion som... Alltså jag tycker med både Nimas och Saras bakgrund så skulle jag gärna kunna kalla mig för feminist också. Jag tycker tyvärr jag är lite mer kanske desillusionerad än vad Nima är, att vänsterfeminismen tyvärr har blivit en dominerande form av feminism och att nästan marxismen har blivit utbytt mot feminism, att man ser det som en könskamp och ställer liksom kvinnor mot män, och då ställer inte jag upp på det, utan jag tycker kanske bättre att prata om jämlikhet och jämställdhet och alla människors lika värda möjligheter och så, men som sagt, det är mycket, väldigt mycket en definitionsfråga. Men med den bakgrunden så ska vi släppa in Nima, och du har ett intressant berättelse här lite grann om din bakgrund. Du har skrivit böcker om de här frågorna som sagt, och jobba med det lite grann aktuellt också nu tillsammans med Skandia om just runt pensionen. Men det kommer i slutet på ditt föredrag. Så varsågod Nima, vi släpper in dig och du får dela din presentation. Låt oss se om jag lyckas dela skärm här. Ja. Vänta. Share screen. Share
Är jag delad nu? Nu funkar det. Låt mig som det går att klicka fram. Ja. Också. Ja. Perfekt. Ser ni mig själv? Ja. Mm. Okej. Okay. Så jag har skrivit en serie böcker och studier om kvinnors karriärmöjligheter, företagande, även pensioner. Och fokus är hur kan man stärka förutsättningarna för människor, i det här fallet kvinnor, att liksom realisera sina möjligheter. Och mycket fokus på att det är en nordisk jämställdhetsparadox. Korthet, nordiska länder har sedan vikingatiden varit väldigt jämställda, attitidsmässigt, ekonomiskt. Men i modern tid har det funnits ett underskott på kvinnor i topp i nordiska länder. Och även en shared value-perspektiv då, att jämställda möjligheter och utveckling går hand i hand. Här är några av de här böckerna, studierna. De som blivit stora är ju The Nordic Gender Equality Paradox och den här Cato-studien, The Nordic Glass Ceiling. Det är mycket internationellt, har de framförallt slagit, fått rätt mycket spridning då. Och jag tycker att en bra början, att vi lever i en värld som präglas av kvinnors framsteg i utbildning och arbetsliv. Så det är inte många generationer sedan det var ovanligt att kvinnor läste på högskola. För vissa var det ovanligt att folk läste på högskola, men det var mest män som gjorde det. Men nu är ju kvinnor majoriteten av högskolestudenterna i, ja, inte bara i länder som Sverige, utan i de flesta länder och i många utvecklingsländer också. Och det finns helt enkelt mycket utveckling som pågår. Och om man följer världens miljardärer, som jag och min bror har gjort, alla världens dollarmiljardärer som skapat entreprenörer, fler och fler kvinnor och så. Ett intressant perspektiv som jag tycker att glastaket, ser man ibland, finns. Glastaket har redan spräckts. Den här bilden visar utvecklingen i New York för unga singelkvinnor och unga singelmän. 1979 hade männen 19% mer inkomst. År 2000 hade de samma inkomst. År 2005 hade då unga singelkvinnor i storstäderna 17% högre inkomst, i New York i det här fallet. Och det finns olika studier som visade liksom några år efter det här också att framförallt singelkvinnor i USA kunde man se, men de sprang om männen. Och nu visar ju svensk data någonting väldigt liknande, att det är jämställt bland unga singlar. Och det här lär ju oss någonting om hur det funkar, vad är det som egentligen är viktigt. Och om man ser på Norden, nu hinner jag inte gå igenom det här, men Norden har en väldigt, väldigt jämställd historia. Vikingatiden, medeltiden, tidig modern tid, så är de nordiska länderna väldigt jämställda och föregångare i jämställdhet. Och Sverige, svenska regeringen då sa att man var världens första feministiska regering dessutom. Men det finns ju rätt mycket som jag har pekat på genom åren, men också andra, det här från Economy. Så det finns ju ett visst underskott av kvinnor på höga positioner i Sverige och övriga nordiska länder. Nu har det förbättrats rejält senaste åren. Om man går tillbaka till 90-talet var i Sverige ett land som helt enkelt pratade om jämställdhet. Nu hade jättefå kvinnor som var företagare och chefer i jämförelse med andra länder. Var finns flest kvinnor på topppositioner? Jag kommer nu visa en studie som jag publicerade 2014. Det är några år på nacken, men ändå illustrerar poängen. Som visar andelen toppchefer. Det här toppchefer som är kvinnor för Europa. Här är bilden. Den region som har lägst andel toppchefer bland kvinnor i Norden. Sen Sydeuropa, sen Västeuropa, sen också Centraleuropa, där det är en tredjedel. Och i Bulgarien är det nästan hälften. Och det här brukar förvåna folk. Men jag tror det illustrerar väl att världen funkar inte som man kanske ibland tror. Och det som präglar de länder som har många kvinnor som är chefer, det är dels att man har en tradition av att kvinnor är i chefsroller och på arbetsmarknaden. Som intressant nog, de tidigare kommunistländerna har ju den traditionen. Men också att de kvinnor som jobbar heltid och satsar sin karriär. För det är det som krävs för att bli en topposition då. Och att man inte har offentliga monopol som hämmar kvinnor att bli chefer och företagare som nordiska länder. Om man tar lite nyare statistik och inkluderar alla chefer, inte bara toppcheferna, då får man den här bilden ungefär. Och då ser vi att typ Indonesien, Lettland, Polen. Det är inte helt väntat vilka länder som har hög andel kvinnor som är chefer. Island är det nordiska land som har flest.
jag tycker det är intressant. Island är också en nordiska land som haft minst socialistisk politik, minst offentliga monopol som kommer att förstöra kvinnors företagande. Sverige har ganska hög andel kvinnor som är chefer. Och det här är en ganska nylig utveckling. Det är väldigt, väldigt nära kopplat kvinnors chefer och företagande till de reformer som har drivits på senaste 20-30 åren med att öppna upp välfärden, öppna upp för individuell lönesättning. Kan man säga att de liberaliserande reformerna i Sverige har verkligen drivit upp kvinnors... Så nu har vi rätt många kvinnor som är chefer. Norge lite mindre, Danmark färre, Finland också. Den traditionella gammaldagsa socialdemokratiska modellen som fanns, den håller kvinnor tillbaka. Men den nyare modell som Sverige har funkar väl då. Så nu ser vi att Sverige egentligen får ganska många chefer som kvinnor. Bland de allra yngsta cheferna, bland allra yngsta gruppen chefer, såg jag tror förra året att majoriteten var kvinnor i Sverige. Så det är väldigt svårt för kvinnor att komma fram i Sverige som chefer. Men hur kan den här paradoxen att nordiska länder åtminstone historiskt har ganska få chefer och företagare som är kvinnor förklaras? Det finns flera förklaringar, men den traditionella nordiska sociala modellen bygger på att offentliga monopol och oligopol kom in, och av en slump kom de in enbart i kvinnodominerade yrken, och de kom väl in i princip i alla kvinnodominerade stora yrken. Apoteken till exempel i Sverige och skolorna, apoteken drevs som företag och sen kom man och gjorde offentliga monopol av dem tills det senare då återigen blev företagande där. Och det här hände, vad jag känner till, inte på något manligt dominerat område. Och dessutom så införde, i takt när man byggde upp det svenska välfärdssystemet, så uppmuntrar man kvinnors arbetskraftsinträde. Men hela modellen byggde ju på att kvinnorna skulle jobba, inte riktigt heltid i varje fall. Deltid eller nästan heltid. Men knappast att man skulle jobba mer än heltid för att kunna verkligen den som vill liksom bygga sin karriär. Så den välfärdsmodellen man byggde upp var ju helt anpassad till att liksom en effekt av den blev att man hämmade kvinnors rörelse mot kroppen. Och en viktig poäng är att nu kan man ju köpa hushållsnära tjänster i Sverige med RUT. Men innan RUT så gick det ju i princip inte. Eftersom 80% går i skatt. 80% av pengarna som en person tjänar för att ge en annan person att städa gick ju ungefär åt det. I skatt när man räknar med alla skatterna som togs, och systemet gjorde så att det inte fanns hushållsnära tjänster. Och då var det så att då var det alltid någon i förhållandet som fick liksom stanna hemma med barnen och så. Och eftersom välutbildade karriärkvinnor ofta bor med välutbildade karriärmän, så hämmade det här väldigt mycket. Ja, det här är Economy som säger samma sak. En annan sak är att systemet, det här är för forskning, systemet med lång föräldraledighet, det kan ju vara bra för många, men det är också aktivt lite grann har knuffat bort kvinnor från karriären. Att staten kommer in och styr den så mycket har varit problem åtminstone tidigare. Och det här är forskning som stödjer det påståendet. Jag tror Island och Sverige har ju ganska... Island har ju haft många kvinnor som på position som visar den här unika nordiska jämställda kulturen. Om man kombinerar det med en öppenhet för marknad ger ju jämställdhet i praktiken. Och det är väl Sveriges erfarenhet senaste åren. Jag förstår inte varför... Moderaterna tror jag, eftersom jag har hållit det här anförandet så många gånger för dem, har hakat upp på det. Jag förstår inte varför borgerliga politiker inte förstår att de borgerliga regeringarnas reformer har drivit upp kvinnors företagande och chefskap. Det syns ju i kurvan. Så jag förstår inte varför ni håller på och defensiva den här frågan. Titta på Sverige sedan 20-30 år. Vem öppnade upp för kvinnor att bli chefer och komma fram? Det är helt uppenbart. Titta på 90-talet. När Sverige har jättefå andel företagare som var kvinnor. Med socialdemokratiska regeringar som helt enkelt pratar om jämställdhet. Och aktivt med sin policy håll tillbaka kvinnors karriärer. Och en sak som jag tycker är intressant, det här är ändå Kalmfors och Katarina Rickardsson, det är en studie där de förklarar att en sak som fanns förut var att de som jobbade i de här offentligt monopoliserade och oligopoliserade kvinnodominerade sektorerna, ni vet, vård och omsorg. Det var inte bara att de jobbade liksom med brist på privata alternativ, det var bara offentlig sektor som arbetsgivaren. De hade ingen, nästan ingen individuell lönesättning.
Det var bara hur många år du jobbat där. Det är väldigt socialistiskt. Någonting man inte skulle ha applicerat på där männen jobbar på privat sektor. Och det här håller tillbaka kvinnor jättemycket. För hur kan du göra karriär om din lön inte är kopplad till din prestation och du jobbar i en sektor där du inte kan byta arbetsgivare, för det är bara en offentlig arbetsgivare, och du får inte starta företag. Vem skulle jobba extra för att göra karriär där? Och det att man öppnade upp de här sektorerna för individuell lönesättning lite grann, det har ju drivit upp kvinnors löner och haft en stark effekt. Och här är då en annan studie, forskning då, som stödjer det här perspektivet, men de offentliga monopolen kanske inte var jättejämställda. Återigen, jag förstår inte varför borgerligheten är så defensiv i de här frågorna med tanke på det här. Det är det här som spelar roll. Nåja. Sverige är ett reformföredöme. Det här var en studie jag lanserade i Finland 2019 som fick rätt mycket finsk tv och uppmärksamhet och så. Att Sverige är ju faktiskt ett jätteviktigt föredöme här. Man har öppnat upp de kvinnodominerade yrkena från offentliga monopol och oligopol för företagande. Och dessutom har gjort att man kan köpa hushållsnära tjänster, inte mötas av 80% skattekyl. Och om man kollar på ungas inkomster, det är väldigt, väldigt jämställt i många yrken, den yngsta gruppen. Ibland har kvinnorna mer inkomst, ibland har männen mer inkomst, ibland är det samma. Och unga chefer, som jag sa i början, jag såg några år sedan majoriteten var kvinnor. Sen är det ganska få unga som är chefer. Så. Jag tänkte ta upp det här också. Det här är en rapport som jag hjälpte Skandia ta fram förra året som uppdateras nu. Jag vet inte när ni rapporten släpps, måste jag säga. Men som vi räknar på jämställda pensioner. Här är en grej från den nya rapporten som jag smugg in. Det är min egen bild då. Att här är den standardvägda löneskillnaden, det vill säga när man jämför liknande människor i liknande jobb ungefär. Och vi ser att den standardvägda löneskillnaden är bara liksom, 1% i kommunal sektor, men hur som helst lite mer privat, men den minskar ju. Den är inte så, så det är en fallande trend. Här, den här bilden, jag tror inte man kan urskilja de här cirklarna. Men vad det visar att om man tittar på gymnasielärare, arkitekt, jurist, sjuksköterska, läkare, då ser man att vad händer, och det här är ganska senaste 15 åren, männen tar mer och mer föräldraledighet och kvinnorna tar mindre då. Så en väldigt dramatisk skift också i tidsanvändningen, blir mer jämställd i Sverige. Så det är inte bara att man öppnade upp för kvinnors karriärer och så genom att ta bort de här socialistiska stoppklossarna, eller minska dem då. Men det är också, tidsanvändningen har blivit mer jämställd, betydligt mer jämställd. 90-talisterna lever väl jämställd. Här är från den nya rapporten som inte släpps och liksom räkna på, ni får väl kolla på när Skandia släpper den, men hur det funkar då med det är pensionsekonomiska studier. Och när man gör då pensionsmodelleringar som jag jobbar en del med, då ser man vad är det som spelar roll. Det som spelar roll är att kvinnor ofta går ner i arbetstid efter barnen. Och det är väl också vad offentliga studier kommer fram till. Det här är väl helt rimligt då. Det funkar väl så. Man ska inte hålla på och det är väl jättefint att ta hand om barn. Det är inte det viktigaste samhällsinvesteringen vi gör som människor att uppfostra barn. Men det är en ekonomisk kostnad. Och när vi hade ett liknande seminarium som det här förra året med moderatkvinnorna. Och då var det någon som sa, som var lite äldre moderatkvinna. Hon sa ja, men vi visste det här på liksom 70-talet och sådär också. Att det funkar så. Men då handlade det ju om att man kan göra en deal. Låt familjen bestämma. Låt familjen dela upp och låt familjen då komplettera det privata pensionssparandet. Så allemenspension, jag kommer inte prata om själva lösningen, ni får kolla upp det. Det här är Skandias idé, det är inte min idé. De har en idé med en allemanspension som är en ganska smart reform. Och en del av det är att ett par då, sambos eller gifta eller vad det är, kan överföra pension aktivt. Och då kan de kanske titta på den här rapporten, se hur det slår. Okej, du är hemma med er barnen, jag ger 500 kronor privat pensionssparande över till dig. Så här är en väldigt vacker lösning som också jag tror folk skulle gilla.
faktiskt skulle kunna köra dig i, ja, köra dig policymässigt. Och här är rapporten för den som vill gå och läsa den. Och det var mitt anförande. Så det här historiska perspektivet kanske är intressant, men här har ni också någonting som skulle kunna tjäna som en faktisk policy att driva igenom. Och vad är poängen med det här? Poängen är ungefär här. Hur mycket behöver man spara då per månad för att liksom kompensera för att en person är mer hemma än barnen? Ja, men då finns det framräknat och det kan man ju själv titta på. Men det möjliggörs inte i dagens system, utan om man inför den här pensionsreformen, då blir det möjligt att, för folk att göra så. Och jämställdhet avslutningsvis i Sverige, det måste väl komma fram att kvotering, det har jag skrivit i några böcker och studier, i Norge gjorde man en massa forskning, kvotering har ingen effekt på kvinnors, mätbar effekt på kvinnors karriär, förutom de som kvoteras, som ofta har en politisk bakgrund. Det har ingen effekt på samhällets jämställdhet. Men de här reformerna, att göra det möjligt att liksom överföra pensionen, familjen, att öppna upp arbetsmarknaden när kvinnor jobbar för konkurrens och företagande, att göra det möjligt med skattekylen att köpa tjänster till hemmet. Det är det som spelar roll. Och politikens roll är väldigt mycket att sluta hämma familjer och individer att liksom realisera sitt potential. I det här fallet kvinnors potential. Tack. Jättetack Nima. Bra. Vi ska ta några frågor innan vi går vidare. En fråga som jag kan svara på, det är när tror ni att Sverige får en kvinnlig statsminister? Du nämnde ju Finland här i ditt föredrag. Jag tycker vi har en väldigt bra kandidat i vårt parti, Ebba Busch. Jag tror kanske inte hon blir, om inte vi gör ett bra kval, det är naturligtvis en, alltid en möjlighet efter nästa val här, men jag tror på sikt absolut att Ebba Busch kan bli Sveriges första statsminister. Hon har absolut potentialen för det. Jag har ju följt henne. Så hon blev politiskt aktiv här i Uppsala inför valet 2006. Precis efter hon slutade gymnasiet. Och jag skulle absolut säga att hon har potentialen för det. Men sen var det en annan fråga som kanske kan vända sig lite mer till dig, Nima. Det är Camilla Amft som frågar om vad har sambeskattningens avskaffande haft för inverkan på kvinnors ställning på arbetsmarknaden? Har du något svar på den frågan? Jätteintressant. Men det där är ju en sån reform som främjar kvinnors karriärer och arbete. Mm. Och för det är väldigt typiskt att kvinnor trots allt har män som är äldre än dem. Ofta har ju kvinnor och män som har ungefär samma utbildningsnivå och ambitionsnivå så där, men är äldre än dem. Så när man, och det är därför man kommer in i det här att det när någon ska gå ner i arbetstid, då är det mannen som har högre inkomst. Behöver inte vara att mannen har en bättre karriär, men mannen, han är äldre då. Och då kommer det, okej, då är det naturligt att kvinnan går ner i, och så blir det en effekt av det där på lång sikt. Och när man har sambeskattning, då blir det ju att man får, paret får en marginalskatt tillsammans, vilket ju skapar problem. Ännu mer eftersom välutbildade kvinnor och män tenderar att vara tillsammans. Vilket blir absurt vilken skatteskyld man får. Men ja, att ta bort sambeskattning är väldigt viktigt då för att bana väg. Det är en form av statlig hinder i vägen skulle jag säga för kvinnors karriärer att ha det. Så att individuell beskattning blir till och med jämställd. Nu har vi ju diskuterat det här på våra riksting och jag får erkänna att det här, jag personligen skulle nog se ändå att man kunde ha någon form av frivillig sambeskattning. Jag tänker om man väljer det själv att man vill fördela beskattningen. Jag tänker på lite grann det som du var inne på där Nima med pensionen, att man inom familjen kan välja lite grann fördelningen. Det är väl ändå också viktigt att ha ett familjeperspektiv lite grann. Sen så när man utformar det är det naturligtvis viktigt att man ger lika förutsättningar, men jag vet inte om man kan koppla det och jämföra lite grann med det du sa. Det är en jätteintressant fråga. Jag tror att just beskattning, det tycks ju ändå vara så att individuell beskattning
fungerar bättre. Det är möjligt att det där skulle... Det är klart att det på något sätt ger mer i familjen. Men jag tror att det, framförallt om man tänker på hur marginalskatterna slår, då kommer ju många unga karriärkvinnor hamna i ett läge att men jag är ihop med en man som betalar liksom högsta marginalskatt. Och så börjar de, och som de tjänar själva bra, så allt de tjänar blir ju över högsta marginalskatten. Så det är liksom... Det blir väldigt fel i... Hela marginalskattesystemet i Sverige är inte anpassat för det här heller. Om man hade ett platt skattesystem, möjligtvis skulle man tänka sig. Ja. Men även där tror jag att det är mycket enklare att beskatta individen än att hålla på med det här. Det är väl inte så många länder som... Jag vet inte något land som rör sig mot sambeskattning heller. Nej, det är väl, har väl börjat försvinna allt mer. Vad säger du, Sara, om det som Nima presenterade här? Har du någon kommentar? Ja, jag måste tillägga det här. Det är ju alltid spännande med pensioner och kvinnors pensioner och så. Och vi har ju faktiskt sedan 20 år tillbaka det här med barnrättsåren, vilket Kristdemokraterna var initiativ till, att man i alla fall som kvinna, det är ju den som föder och är hemma, och då ska man nästan kompenseras för det. Så att det är ju ett steg. Sen är ju den här automatiskt delad premiepension som skulle kunna också vara bra till exempel. Men nu straffas ju det med 6%. Om man skulle föra över det till sin partner, och det går ju direkt till arvsvinsten och så vidare. Men det är ju, vi skulle definitivt behöva se över pensionen, men där handlar det också om kvinnors löneskillnader till exempel, och generellt sett kvinnors ekonomi och ägande. Och det Nima är inne på här tycker jag är spännande, för att jag tror det är nästan så att det är var fjärde kvinna i Sverige som är, nej vad säger man, var fjärde företagare är kvinna. Och här har vi en bit att göra. Och hur får man upp kvinnors företagande? Ja, det är ofta så att vi behöver se över SGI-reglerna. Vi behöver se över trygghets- och försäkringssystemen exempelvis. Det är ju oftast tryggare att vara anställd eller att ha företag och risken. Och man ser ju att kvinnor inte är företagare under småbarnsåren, just för att det är ett större risktagande. Men också det här med kvinnors ägande, hur får vi upp det? Så jag tror vi måste jobba mycket mer på detta redan från skolan, aktier, investeringar och den biten. Men ja, SGI-regler och trygghetssystemen som behöver ses över, tror jag absolut. Och sen kan man tänka de här offentliga stödåtgärderna man får. Vi har ju regionala fonder och EU-fond och så vidare. Det har oftast varit en en skev könsfördelning där i de stödåtgärderna man kan få. Så det behöver man kika också på. Oftast har ju de inriktat sig på företag eller regioner, och att de är öronmärkta för det, medan kvinnor håller sig, som vi pratar om, mer inom välfärdssektorn exempelvis. Och att det har varit diskussion om att man inte ska privatisera en kvinnodominerad sektor. Det låser in dem i en arbetsgivare. De kan inte konkurrera upp sina löner. De kan inte ställa högre krav. Så att, och det handlar också om vilken syn man har på offentliga... Alltså staten som den arbetsgivare. Att man skulle kunna utveckla det där mycket, mycket mer. Det tror jag starkt på. Så det är lite mina tankar kring det. Det är ett helhetssystem det här. Det var ju som du sa, Nima. Det är väldigt intressant att det faktiskt är när man har haft borgerliga regeringar som det har hänt någonting. Och det som du var inne på nu, Sara, med att man kan välja arbetsgivare. Vi hade ju i Sverige, om man tittar på kvinnodominerade yrken, monopolställning för offentliga utförare. Men nu finns det möjlighet att byta jobb, öka sin lön och välja arbetsgivare på ett helt annat sätt än vad det har funnits tidigare. Och det tror jag är ett väldigt viktigt steg. Ja, precis. Jag ska säga till er som tittar, ni får gärna ställa frågor eller ge synpunkter om ni har. Men vi ska släppa in Charlotta lite grann, så att du får ge en liten... reflektion på dina tankar. Du sa här innan att feminism är inte ditt huvudintresse, men du har ändå en hel del intressanta synpunkter utifrån vår ideologi. Så varsågod, Charlotta. Ja, jag får lite nya tankegångar också när jag hör Nima här, för jag håller helt med om att det kan finnas anledning för borgerligheten att ha ett större självförtroende när det gäller
de här frågorna. Jag tror också att ett självklart, vad ska jag säga, borgerligt perspektiv är just det här frihetliga som också alla har varit inne på här. Och jag tror att man liksom tycker på något vis, utan att behöva diskutera särskilt mycket om det, att det är klart att det handlar om att ge människor möjligheter i livet, att folk ska få bestämma själva hur de vill inrätta, men att man ska undanröja sånt som är hindrande, och man ska ha smarta system som inte skapar utfall när allting aggregeras som blir problematiska. Men det är ju inte riktigt det dominerande perspektivet när det gäller feminism alltid. Alltså jag tänkte, om man ska hårdra det lite, så många tror jag, alltså det finns ju en hel riktning och en hel debatt idag i samhället som skulle reagera kanske på Nimas förslag där, eller det här skandiga förslaget som heter allemanspension. Vadå manspension? Det är ju man. Alltså det är sånt som debatten handlar en hel del om nu. Och den är mycket, mycket mer. Den handlar inte alls om det som vi är ute efter här nu. Hur ska vi skapa goda möjligheter för män och kvinnor att leva goda liv med självstyre och autonomi? Utan då vill man ju, man vill ju göra om människor. Man vill förändra. Alltså man vill, dels så har man ett abstrakt jämställdhetsideal och så ska alla anpassa sig efter det. Eller så har man, och jag kan nog faktiskt säga att jag kan tycka ibland lite också bland våra borgerliga vänner, så kan det ibland vara väldigt stor tonvikt på tillväxt och ekonomi. Så att nästan så att människor ska liksom jobba för att vi ska få en god ekonomi ungefär. Snarare än att vi ska ha en god ekonomi för att människor ska kunna leva goda liv. Och här är det ju liksom fundamentala ideologiska frågor skulle jag vilja säga. Där det liksom i kristdemokratisk ideologi är man väldigt tydlig med att människor är inte medel för samhället. Utan samhället ska stödja de mindre gemenskaperna och de enskilda människorna. Och vi är liksom, vi hör till att vi lever i familj. Det är liksom inte bara någon slump. Det är inte bara något som någon råkar välja så där på daglig basis. Utan det är en ganska given gemenskapsform som förtjänar samhällets stöd. Och som har i sig måste få ha en viss autonomi. Så det finns liksom sådana ideologiska frågor. Och sen skulle jag nog faktiskt, alltså, jag tänker att det här med feminism, jag skulle inte ha något emot egentligen att man skulle säga ja, vi vill ha en borgerlig feminism eller en kristdemokrat eller vilken feminism som helst. Det är en stor pluralism idag. Men man får ju också se, så att säga, lite, vi skulle kunna kalla den reellt existerande feminismen. På samma sätt som man talar om den reellt existerande kommunismen, bortom alla vackra ord liksom, så är det ju idag ibland helt absurda försök att misstänkliggöra alla tankar på att det finns två kön, alla tankar på att man liksom nästan skapar skuldkänslor hos människor om deras flickor blir flickiga och deras pojkar blir pojkiga. Så det är någon slags krig mot könsroller. Och återigen så tänker jag att jag tycker att det är jätteviktigt om man bekämpar inskränkta könsroller. Men nu har det liksom vänts åt andra hållet ibland, så att människor istället för att leva upp till inskränkta könsroller så ska man nu leva upp till att det får inte finnas några könsroller alls. Och där tycker jag man kan se faktiskt en viss reaktion från en del yngre feminister som inte låter sig luras utav det här, utan som återkommer till ja, men kvinnor blir faktiskt förlorare i ett samhälle där man försöker utradera könsskillnader, där alla bara ska satsa på karriär, där man inte värdesätter familjelivet. Och då tänker jag att då kan nog kristdemokratisk ideologi faktiskt erbjuda liksom en principiell ram där man inte formulerar en feminism som strider mot männen, utan som värdesätter kvinnor och lyfter fram kvinnor och lyfter fram de gemenskaper där det är naturligt för män och kvinnor att samverka. Ungefär. Och där man liksom inte har de här abstrakta idealen. Det tycker jag är tydligt också i allt som Sara sa. Och jag tror också Nimas förslag här. Så att, ja, konkret, hur kan vi förbättra snarare än att vi ska ha vi ska liksom förverkliga någon slags drömsamhälle. Och sen så måste alla människor ändra sig för att de ska vara värdiga detta då drömsamhälle. Kvinnor får inte vara för kvinnliga liksom, traditionellt, det är fel. Alltså den typen av social engineering eller social ingenjörskonst.
Det, ja, ni ser, jag blir alldeles upprörd. Det stör mig väldigt mycket faktiskt. Jag tycker att det är direkt fientligt mot ett gott samhälle. Och där tycker jag att kristdemokratisk ideologi liksom på något vis kan ge en ram och sätta ord på det. Så. Ja. Jag tycker det här som du pratar om, den här symbolpolitiken, är väldigt slående. Liksom, att bara man har fått kommunens personal att säga tjänsteperson istället för tjänsteman, så har man liksom nått ett väldigt viktigt jämställdhetspolitiskt mål. Och jag tycker det där är väldigt ihåligt. Jag tycker återkommer gång på gång från vänsterhåll ibland att det är väldigt mycket symbolpolitik. Men jag tänkte vi ska släppa in dig, Sara, lite grann om sakpolitik. Vad kan vi erbjuda för konkreta förslag för att förbättra kvinnors villkor i Sverige? Har du några idéer? Ja, men det är verkligen som Charlotte säger, det här med symbolpolitiken. Och det är pinsamt av att vi är en av världens mest jämställda länder. Men ändå förmår vi inte att faktiskt göra livet lite bättre för verklighetens kvinnor, som jag kallar det. Alltså, de som möter på orättvisor, antingen om de har fått sin frihet berövad och så får de inte upprättelse till exempel, men också inom kvinnosjukvården, framförallt när du pratar om könsskillnader. Vi måste ha i alla fall biologiska könsskillnader när det kommer till sjukvården, annars kommer inte kvinnor få en adekvat vård som de behöver. Och vi behöver också veta kvinnor och män för att kunna se hur sjukdomsförloppen utvecklas till exempel, och vilken typ av mediciner. Så forskning och kvinnosjukdomar framförallt behöver ju ha könen. Men också hela det här med, vi pratar om våld mot kvinnor och brott mot kvinnor till exempel. Vi behöver en statistik på att veta hur många är som drabbas till exempel av detta. Så det är ju en mängd saker som vi behöver göra. Och då är vi inne lite på det, att vad har vi egentligen fått av den feministiska regeringen då? Världens första feministiska regering. Och inte mycket skulle jag väl kanske påstå. Vi såg alla 8 mars när Sveriges kvinnolobby till exempel gick ut då i en ny rapport där de säger att Sverige får underkänt på 13 av 16 områden för kvinnors rättigheter, och konstaterar att det har inte blivit bättre för Sveriges kvinnor med den jämställda regeringen, eller feministiska regeringen, så kallade. Men jag skulle verkligen vilja att vi pratar sakpolitik, och framförallt då korta saker som områden som kvinnosjukvården. Det är en av mina hjärtefrågor. Det är ju fruktansvärt att kvinnors smärta fortfarande inte tas på allvar. Och nu ser vi till exempel inom förlossningsvården att det är brist på barnmorskor i 18 av 21 regioner, och allt fler har förlossningsskador. Går man in på Instagram och går på hashtaggen allt ser fint ut, så är det så många kvinnor som vittnar om att de blir klappade på huvudet, eller det är tufft att vara kvinna, det blir inte detsamma igen. Och det kan inte vara rimligt att i vårt land så ska man behöva gå runt med smärta och besvär. Men också återigen brott mot kvinnor. Vi hade hela MeToo-rörelsen till exempel, och inte har det blivit bättre. Man har inte gjort det hårdare, inte tagit itu med hårdare straff för vålds- och sexualbrott till exempel. Och framförallt i coronapandemin, där står det en feministisk regering på pressträff efter pressträff och aldrig har kvinnors bästa för ögonen. Där vet man att det är flera länder så larmas det nu om att kvinnor blir slagna bakom hemmets dörrar när man stänger ner. Svenska regeringen tar inte höjd för det eller ser till att kvinnojourerna får sina ökat stöd till exempel. Men också det att det är kvinnodominerade sektorer som ska stå i fronten för corona och gå på knäna redan. Varför tar man inte höjd för det? Varför tar man inte de frågorna? Så allt är liksom, man såg det inte komma. Det är regionernas fel, det är någon annans fel och så vidare. Så det är väl lite sådana saker. Men det sista jag vill också nämna, det är ju det hedersrelaterade våld och förtryck i vårt land. Alltså ett problem som har blivit så utbrett i vårt land, där vi nästan har kommit så långt i vår jämställdhet att vi har svårt att backa och inse att oj, vissa delar här behöver vi börja på ruta 1 igen. Hur får vi dem att
hur får man helt enkelt en hederskultur att upphöra? Jag skulle inte kalla det hederskultur, för det är inte något med heder att göra, snarare en skamkultur där man skambelägger kvinnors och flickors fri- och rättigheter. Hur ska vi ta tag i det? Och istället då så vill man ha utredningar och så vidare, medan vi får rapporter om dessa balkongflickor som faller offer. Så att här, det är ju mycket vi har att göra, och det vill jag prata om istället för kvoteringar och istället för bolagsstyrelser. Och det är också viktiga saker, jag säger inte det, vi ska ha fler saker som vi kan ta itu med samtidigt. Men jag pratar om verklighetens kvinnor som behöver hjälp, som behöver att vi ser dem, som behöver åtgärder. Och där ska alla feminister, hur man nu vill etikera sig, ska slå ihop sina kloka huvudet och kroka arm och tänka, hur gör vi nu det här för att vi ska få ett rejält jämställt samhälle där alla är fria och har lika möjligheter och rättigheter. Ja. Och det är då lite av de förslagen och åtgärder kommer vi presentera nu i Kristdemokraterna under våren. Men mycket inom kvinnosjukvården, företagande, kombinera familj och livspusslet på det sättet. Det ska nog bli spännande att se. Men vi har långt kvar för att vi får ett jämställt samhälle. Så. Du tycker berör väldigt viktiga frågor där på slutet, Sara. Vi har ju, det slår mig nu, du nämnde den i och med att du har din bakgrund från Iran, men vi har ju faktiskt, vi började ett av våra första webbinarier här i höst var med Anahita Parsan som har sin bakgrund ifrån Iran, och jag tyckte det var en väldigt gripande bok där hon beskriver sin resa från ett väldigt starkt förtryckt från män och att det liksom är sanktionerat från staten egentligen i Iran. Mm. Att man får slå sina fruar, det är ingen som, man, som bryr sig om det, man rycker på axlarna. Och man lever också, när man kommer till Sverige, kanske ännu mer isolerat. Därför att här blir man också skärmad från vårt samhälle. Och det finns, jag besökte akuten för bara ett par månader sedan. Och det satt en äldre, jag skulle gissa, iransk kvinna, blåslagen där på en brits. Och jag tycker det finns väldigt många tragiska exempel där på kvinnoförtryck. Jag vet inte vad du säger som själv delvis har den bakgrunden. Både och. Det finns ju absolut, och det ska man inte hålla på. Men det finns ju, det är lite olika, låt oss säga, lite olika kulturer. Mm. Alltså, alla följer inte samma. Nej. Så jag växte ju upp, så fanns det många i vår familj och närhet som var läkare och sådär, och som var kvinnor i det systemet då, alltså i krigets islamska republiken. Så, men visst, absolut. Mm. Absolut. Jag tycker ett intressant, det här är bara kuriöst, ingen poäng, men en intressant sak jag tycker att när jag skrev den här boken The Birthplace of Capitalism, det verkligen slog mig att profeten Mohammed var ju handelsman, men folk minns, jag menar, Jesus var ju snickare, men vem var hans arbetsgivare? Det var ju hans första hustru. Han gifte sig med sin arbetsgivare. Och hon var ju då hon ägde då halva, när hennes stam gick på handel, de här arabiska stammarna hade väldigt mycket handel, de var väldigt handelsberoende, handelsinriktade. Hon ägde hälften av handelsvolymen, som var en sån här stor kapitalist. Det hände nästan 1400 år sedan. Så det finns ju också i de länder som har mycket kvinnoförtryck, även där finns ju åtminstone glimtar av kvinnors framsteg genom historien också. Mm. Jag tänkte en sak som kopplar lite till det Sara sa, men egentligen här också en väldigt smart reform, om ni vill ha en reformförslag. Så ett av problemen i Sverige är ju att när trygghetssystemen, vad händer med min inkomst om jag blir sjuk? De funkar ju dåligt för företagare. För bara, men gå sjukskriv dig. Bara hur? Jag kan inte sjukskriva mig och vänta på liksom offentlig vård. Mitt företag går i konkurs. Ni vet, det finns många problem med de offentliga socialförsäkringarna och företagare. De är inte anpassade till dem. Det är framförallt kvinnors företagande det här slår mot. Så kvinnor, av olika skäl, för att man medbryr sig om barn eller vad det än är, har större preferens för att veta att man är trygg om man skulle bli sjuk. Mm. Och Sverige har då byggt ett system
liksom det här att man bygger upp socialförsörjningsskyddet utifrån ett så här, ja, men de anställda socialskydd, inte företagarnas. Mm. Och en väldigt smidig lösning att ge företagare opt-out. Okej, okay. Betala lägre arbetsgivaravgift eller egenavgift för dig själv om du liksom finner att du måste liksom gå och skaffa det här privat. Eller att man försöker anpassa det offentliga systemet mer till företagare. Det är en traditionell borgerlig fråga. Men man, jag skrev två studier om det här och lyft fram det här tidigare. Ibland glömmer man bort, det här slår väldigt hårt mot kvinnors företagande. Och det finns en forskningsstudie som verkligen med naturligt experiment visar att kvinnor, bättre möjligheter för företagare att försäkra sig mot sin egen ohälsa stimulerar väldigt kraftigt just kvinnors företagande. Det stimulerar även mäns företagande, men framförallt kvinnors. Jag märker också att när man kollar på faktiska reformer som hjälper kvinnor i karriären, så att till exempel öppna upp offentlig sektor för konkurrens, individuell lönesättning och det här exemplet, allt det hjälper också män. Det är väldigt få reformer som hjälper män men hjälper kvinnor. Mm. Sist av allt, om ni minns när regeringen håller på att försöka driva igenom kvotering i Sverige, då var jag ute i debatten mycket och hela tiden sa, men Norge har de gjort forskning, det fanns ingen effekt på lönerna för kvinnor, det fanns ingen effekt på kvinnors chans att bli chefer, det fanns ingen effekt ens på unga kvinnors karriärambitioner. Det var bara de här få kvinnorna man befordrade in. Och vem var de? Det var ju ofta politiker eller döttrarna till de här bolagsstyrelsemänniskorna man kvoterade in. Och dessutom var det problem i företagen när man höll på det här. Total artificiell reform hade ingen effekt på samhället. Och jag förväntade mig att de skulle svara, men så märkte att ingen svarar på det här. Om någon går och kollar, jag skrev flera debattartiklar liknande, ingen svarade. Och sen gav de upp. Så det finns väldigt mycket alltså, socialistisk feminism, jag undrar om det någonsin har fungerat. Medan det här med att öppna upp offentliga monopolen och RUT och liknande, ta bort hinder, det funkar ju. Men och sen måste man ju, staten måste ju agera förstås när det är folk som håller sina döttrar och ja, heder eller skamkultur, det är väl både och va? Det är yin och yang där, men då måste ju samhället agera. Och det är då, där man ska agera. För det handlar ju om att människor ska ha friheten att individer och familjer har friheten att agera. Mm. Ja, kvinnor har friheten att agera, män har friheten att agera och sen utvecklas samhället. Sen är det ju så att vi går ju mot ett samhälle mer och mer, därför det här kommer kristalliseras snart, där visst, de som har bäst karriär och vinner Nobelpris kommer även framöver vara mer män än kvinnor. Det är bara att titta på fördelningen av arbetstid. Så vem är de som är mest arbetsnarkomaner? Men segmentet chefer och de som har en bra karriär mer och mer domineras av kvinnor. Medan botten segmentet i samhället mer och mer, jag menar fängelserna till exempel, domineras av män som liksom inte är utbildade ofta, som inte klarar sig i kunskapssamhället. Det är också att kolla på unga med utrikesfödd bakgrund. Då ser man att killarna klarar sig dåligt i skolan. Så det är ju också ett mer komplext samhälle än att männen är på topp, kvinnorna är på botten. Så jag tror verkligen att KD och övriga borgerliga partier verkligen inte bara borde spela defensivt i det här. Titta på hur det ser ut. Och ifrågasätt det här perspektivet att staten ska programmera om oss så att det inte finns män eller kvinnor. Det handlar inte om det. Det handlar ju om att individer och familjer ska ges friheten och då får man en bra liv. Vi fick just det här med att inte vi svenskar ska slå oss för bröstet och tro att vi är bäst i världen. Du har en väldigt viktig poäng där. Och vi fick en fråga från Mimi Westlund här. Just varför har Europa lyckats bättre med kvinnligt företagande än Sverige? Vad tänker du om det? Vad är det man har gjort där som man inte gjort i Sverige? Jag vill bara vara väldigt tydlig med att idag funkar det mycket bättre i Sverige. Mm. När man öppnade upp, det är flera steg, man har öppnat upp det här lite grann socialistiska systemet som fanns innan. Mm. Som fanns innan. Och det är det systemet som inte funkade. Med offentliga monopol, offentliga oligopol, med att man knappt kunde köpa hushållsnära tjänster innan RUT, och med att de bestämde sig att vi ska inte ha individuell lönesättning i de här sektorerna. Ja, då jobbade ju en stor del av Sveriges kommuner i jobb där det fanns inga alternativa arbetsgivare. Det fanns ingen möjlighet att starta företag.
och du fick inte ens lön på grund av din egen prestation. Och det är så här, hur blir du befordrad i ett politiskt styrd sektor där det bara finns en arbetsgivare genom intern politik? Det är helt absurt. Det är ganska, jag förstår inte heller varför inte fler plockar upp den här bollen efter att jag pratat om det här så många år. Vem var det som drev igenom den policyn? Var det borgerliga partier? Nej, det var det inte. Jag menar, för idag låter det nästan absurt. Folk minns ju inte heller hur Sverige och de här systemen såg ut. Det var ju 2-3 årtionden sedan. Det är inte bara det här. Det finns också bemanningsföretag. Nu minns jag inte namnet. Det första bemanningsföretaget i Sverige grundades av en kvinna. Och hon blev ju tagen av staten, attackerade henne om och om och om och om igen. Så att det är olagligt att bedriva bemanning. Och hon håller ju på att hjälpa dessutom offentlig sektor och liknande med att undvika problemet med att en lärare är sjuk. Nu har vi inte lärare till barnen. Men eftersom socialistiskt tycker man bemanning är liksom ondska. Jag minns inte namnet, men det finns många exempel på kvinnors entreprenörskap som aktivt motarbetats av staten i Sverige. Och det är intressant, va, att de här offentliga monopolen och förbuden, har ni sett dem på mansdominerade yrken? Vilka mansdominerade yrken har präglats av offentliga oligopol och monopol? Är det en fullständig slump? Jag tänker vi ska ge Charlotta och Sara tänka lite slutord här. Jag tycker du kastar ut en handske här lite grann, Nima. Hur tycker vi är som kristdemokrater lite för passiva och inte liksom våga driva de här typerna av frågor och ha ett självförtroende att det är faktiskt många av de reformer som borgerliga regeringar har genomdrivit har haft ett stort betydelse. Vad tänker du, Charlotta, utifrån ditt idéarbete i Civitas och så vidare? Hur kan Kristdemokraterna bli det här positiva alternativet när det gäller jämställdhet och kvinnors möjligheter i Sverige? Alltså jag tror det är såklart, alltså som parti så är det viktigt att helt enkelt driva konkreta frågor som vi talat om här nu. Både de som Sara var inne på, som Jonas varit inne på, de olika förslag här nu som ni har haft. Men själv så är inte jag, alltså själv är jag ju mer kanske då inne på liksom ideologi och principiella frågor. Det tror jag inte man ska underskatta, för det handlar liksom om kampen om verklighetsbilden. Och jag tror det är viktigt att kunna formulera genomtänkta modeller för som liksom motiverar varför, så att man liksom inte bara blir emot utan man också är för någonting. Och det man är för är inte bara, alltså att man är för en stad som stödjer människors livsprojekt och vilja att leva i gemenskap och i familj. Jag tror man måste liksom erbjuda positiva modeller för vad man vill. Och där tror jag att de här ideologiska begreppen kan spela roll. Om man säger individualism eller kollektivism, måste vi anpassa oss? Ska det lösas på kollektiv nivå? Ska allting kvoteras? Eller ska det lösas genom att alla människor likställs totalt som enskilda individer och lämnas åt sig själva? Nej, man kan tänka sig en personalism där man stödjer människor att utvecklas som unika personer. Och just det här med människors värdigheter och ibland plikt att ingripa om den kränks och så vidare. Så jag tror lite ändå faktiskt på, jag tror att det är en sån, i marknadsföring talar man om unique selling point, en USP, liksom, att ha faktiskt en genomtänkt idébas som inte är så känd. Och jag tror inte att man ska liksom nöta den idébasen, men jag tror att det finns en del att ösa ur där som jag tror många människor tycker, ja men just det, så tycker jag också, om man bara formulerar det. Precis. Sara, du får slutordet nu. Hur blir vi det ledande partiet på att utveckla kvinnors möjligheter i Sverige? Ja, men jag kan försöka sammanfatta lite allt som har sagts då idag. Slutkontentan är ju det att vi vill ju inte ha ett samhälle där på något sätt staten styr åt vilket håll alla ska ha, om det är att vi vill att man ska byta karriärmöjligheter, vilket Nima var lite inne på, att det var det Norge försökte göra 2006 med kvoteringslagen, och det gjorde inte att
tjejer valde en annan karriärväg, och det gjorde inte att, ja, det blev en signifikant skillnad så i verkligen i lön eller kvinnor på flera poster, utan det var snarare fåtal kvinnor på samma poster överallt. Så det, men det jag tror på är en helhetsbild, och vi kommer slutända med att kvinnor får högre passion och ekonomi och så. Ja, då måste vi se till att hur gör vi livet lite enklare, gör det friare, fler enkla val. Och det tänker jag att, och nu är vi lite familjeparti, så jag börjar där med att har vi en fri föräldraförsäkring till exempel, men också det att man till och med kan överlåta föräldradagar till en närstående, då öppnas det lite andra möjligheter för dig. Har du också en väldigt bra barnomsorg, det gör ju att föräldrarna slappnar av, man kan förvärvsarbeta mer exempelvis, man har en trygg skola och omsorg på det sättet. Men också att vi får ju inte kvinnor ut i arbetslivet om de är sjukskrivna. Och det har vi sett nu i Sverige, att sjukskrivningsantalen ökar alltså, definitivt väldigt mycket. Och då måste vi se till att hur ser vi till att vi har en bra kvinnosjukvård exempelvis. Men också kommer vi tillbaka till att hur förenklar vi allt ifrån att ha kanske barnomsorg på kvällar och helger, alltså om man arbetar på det sättet. Men också kvinnodominerade yrken. Hur ser vi till att de får en bra arbetsmiljö? Färre medarbetare per chef till exempel. Höjer sina löner. Kan byta arbetsgivare om man inte trivs. Eller sätta högre krav. Så, och det är väl också lite sånt. Men också att man känner lite trygghet. Att blir det så att man får sin frihet berövad, så finns staten där. Man kommer få upprättelse. Så vi måste ändå ha ett trygghetssystem av att gör man rätt för sig, och är det så att man är som svagast, så får man också hjälp. Men också det att vi har en kultur där vi har ett ömsesidigt respekt för varandra, och vi ser varandra som jämlika, och vi vill det bästa. Nu blandar jag lite både ideologi här och sakpolitiska frågor, inser jag ju. Men jag tror att det är ett helhetsperspektiv. Jag tror inte vi kan börja någonstans eller på ett område, utan generellt sett flera pusselbitar måste ihop för att vi ska få ett jämställt samhälle, helt enkelt. Ja, jag tycker det var jättebra slutord där, Sara, och att blanda jämställdhet, blanda ideologi som Charlotta var inne på, och sakpolitik, vi behöver ha med både och jag vill bara sluta med att hålla fram vårt program här. Vi har par punkter kvar innan påsken. Sen kommer fortsättningen av programmet här efter påsk. Vi håller på att slutföra det. Nästa gång så har vi om Gränby sportfält. Företrädare där från olika aktörer på Gränby sportfält som är med, och våran Alexander Oskarsson som sitter i idrotts- och fritidsnämnden. Så det blir lite mer lokal fråga för Uppsala. Och sista på det här programmet innan påsk är kärnkraftens framtid i Sverige. Det är lite större fråga med Mattias Lantz och Janne Wallenius och vår riksdagsledamot Camilla Bodin och Elias Moberg. Så att välkomna tillbaka till våra webbinarier här varje tisdag klockan 19. Jag säger jättetack till panelen, ni som har varit med, särskilt Nima som är med ända från Malta, men det är inte så svårt när man sitter så här. Så att tack så mycket för ditt föredrag, och tack så mycket Charlotta och Sara. Därmed slutar vi vår sändning för i